Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här är The Hunter Call of the Wild, där vi tydligen ska ta två stycken Blacktail Deer. Så jag har tydligen redan tagit ett. Gjorde det förra gången kanske. Man kanske inte behöver tracka alla missions samtidigt, men eller alltså ha det aktiva, det var enda som gäller. Precis när jag startade så hörde jag faktiskt ett Blacktail, en mail här som tog och ropade lite. Så vi ska se om vi lyckas hitta honom. Köpt lite ammo. Står han precis rakt framför mig där? Är det en gran? Ibland så har man ju lite udda syn så att säga. Jag trodde faktiskt att det var en, men ja. Vi får se. Allt laddat. Den är laddad. Den kan vi inte ladda för din vapen. Nu är det bara att börja dags och vandra. Många har sagt såhär, men köp DLC för ATV:n. Jag tänkte faktiskt göra det så fort jag är klar med själva grundupplevelsen, så att säga. Där har vi han. Han låter väldigt högt. Jag är väl säkert väldigt nära också, eller? Se om vi kan se någonting som rör sig. Oj, vad det blåser. There should be a track nearby. Ja, du, jag vet. Jag har gjort det här förut. Okej, nu har vi ju ett djur där. Jag tänker att det är mailen vi vill ha. Och då menar jag inte e-post. Utan mail som i hanen. Bocken. Sitter jag bara och lyssnar där efter stegen. Om den kommer hit. Det var en sten. Kan det vara så att han följer efter den där honan vi såg? Ska vi anta det? Ska vi se om han svarar nu på henne. Uppdraget är att vi skulle ha en på 70 kilo. Jag vet inte riktigt vad medelvikten är för de här djuren. Ja, det var 51,65 kilo på en av dem som gick där. Frågan är om den här hanen är kvar åt det där hållet eller vad som händer med honom. Gammalt coyote-bajs. Frågan om vi ska ta oss ner mot sjön då. Whitetail. Det är inte riktigt det jag är ute efter. Nu får vi gå uppåt igen då. Här har vi han. Han har trottat hitåt. Nu börjar jakten. Sen är jag så dum så att... Det var inget, där har vi en.
Jag sprang någonting, är en älg. Så bara lite grann. Där har vi ett gäng. Frågan är ett gäng vadå? Blacktail. Men ingen hane vad jag kan se. Gör jag en YOLO nu så är chansen jättestor att jag skrämmer alla. Och att ingen av dem väger över 70 kilo. Verkar inte som honorna riktigt gör det. Verkar som ni hörde det där ändå. Ja, vi tar ett skott bara för att vi kan. Varför sköt jag där? Ja. Fick vi skjuta lite i alla fall. Andra skottet där var helt katastrofalt dåligt. Tredje skottet, nja, första skottet borde ha gett bra resultat. Får vi hoppas att någon av dem har fixat en lite tyngre modell. Men det tror jag inte. Flesh wound. Det är 43-57 liksom. 51-65. Jag tror man måste ha en hane för det alltså. Undrar nu om det andra skottet träffade, eller tredje då. Åh, vad tråkigt skott alltså. Undrar om jag använder fel typ av ammunition kanske. För att ni ser den stannar här. Hur laddar jag om nu då? Ranger 4-3. Ska vi se. Kanske bara ha softpoint på den. Där, håller med tipp. Det andra är värdet vi ska använda. Om det kom något blod här också. Går vi i helt fel vindriktning. Skulle ju bara gått på den där hanen, punkt liksom. Tycker ibland jag ser saker och så är det absolut ingenting. Jädra vad dimmigt då. Jag
sen sätta mig här och vänta ett tag. Vi har satt, vi bygger upp det här tornet, så sätter jag mig och väntar tills dimman försvinner. Så, här har vi det mysigt. Cue the timelapse. Ja, det där gav ju utdelning noll. Det var bara ett litet djur som egentligen... nu är jag ju en dålig zon här. Kanske ska ett whitetail. Frågan om vi ska påbörja ny strapats här. Och sen ta oss norrut igen. Och sen vi hittar det här spåret från den där hanen. Han kanske lullar runt här fortfarande. Det där med tålamod är inte alltid min grej. Väldigt sällan faktiskt. Så att det är ju det som gör att jag failar ofta. Vi tar och kutar helt enkelt till det spåret och ser vad det är och ser om vi kan följa det. Har vi då en han i alla fall, så vi kan börja följa efter. Han trottade sist. Och så trottade han ditåt, vad trött jag blir. Här, då får vi gå upp på dem. Mot vinden, eller med vinden, vilket inte är så smidigt. Men vad ska vi göra? Vi måste ha tag på en tung hane liksom. Ska försöka hitta bajs nu som är lite nyare än där vi har hittat hittills. Very old. Vart är hanen då? Där har vi dig. Nu så. Ska vi ta det lugnt och försiktigt. Försöka lägga oss lite bättre. Hoppas att vi inte tappar honom nu. Det var inget bra alls faktiskt. Nu så. Kom igen då, lille vän. Sådär, here we go. Hoppas jag att det blev en bra träff och han går ner snabbt. Det är ledsen i ögat. Jarro! Det måste ha blivit väldigt bra träff. Så går det när man tar det lugnt. Använder rätt kulor framförallt. Hejsan, Bosse. Perfekt träff skulle jag säga. Då ska vi se. Då har vi klarat ett uppdrag, vad snällt. Bam! Får vi någon info om det? Tack. 2624 cash reward. Mycket bra. Jaja. Okej.
Mission log. Det där känns jättesvårt. Capture 2 bears in one pictures. Bears heter det. Investigate please. Spot coyotes. Harvest whitetail at night. Ja, vi kan väl spotta coyotes då. Eller så kör vi natt. Late on lows. Vi tar oss dit. Late on lows. Ska vi se. Vart ligger det då? Ända där borta. Jag skulle behöva någonting att fast travela med då. Är det en älg? Hallå? Vi tar älgen. Nej, det gör vi inte. Det är ett jättestort område. Vi måste nästan ta oss hit så kanske vi hittar, vad heter det? Okej. Det tar väldigt långt här. Det var inte väldigt långt. Träffade alldeles för lågt, tror jag. Om jag träffade. Eller? Vital hit. Det känns ju jättebra, tycker jag. Jaha, älg. 500 kilo älg. De är så 10 gånger tyngre älgarna än rådjuren. De här blacktails. Men ändå så här blood rate low. Men det är ju något större. Han kommer gå ner alldeles strax här. Let's go for that eftersök. Passa på att bajsa lite. 50-75. Kanske träffade jättebra, vem vet. Där sprang han. Eller hon. Hur ser det ut? 25-50%. Mr. Moose, som inte är en mister. Fan, jag ser att det börjar gå ner ännu mer. 0-25. Norden? Vad är det vid Norden? Där ligger du. Det var ju bara ett flickshot. Träffade rätt i högra lungan. Ja, lite extra pengar, tack. 5 kilometer åt det där hållet. Det har vi inte lust att gå med. Så. Att vi gör så här. Vi ser Wallace. Different coyotes. Mount Leviathan. Vart ligger det då? Där. Det kan inte vara allt för svårt. Skulle vilja dock ha main missionet. Så det bästa är ju att gå härifrån då. Och så får vi börja vandra. Men där, kära tittare, det gör vi i nästa avsnitt. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi som sagt nästa avsnitt. Hej hej!